I den här presentationen ska vi fortsätta titta på ryska revolutionen och då framförallt följderna av revolutionen, inte minst Sovjetunionens tillblivelse. Presentationen bygger vidare på den föregående av ryska revolutionen där vi tittade framförallt på orsakerna och händelseförloppet fram till Lenins och bolsjevikernas maktövertagande. Och det är där jag tänkte att vi ska ta vid. Läget är alltså att Lenin och bolsjevikerna har tagit makten i Ryssland. Och en sak som Lenin fattar, det är att landet behöver fred. Alla är krigströtta och genom fred så kan de som har makten, det vill säga Lenin och bolsjevikerna, stabilisera läget och få bättre kontroll. Så Lenin sluter så fort som möjligt fred med Tyskland i mars 1918. Det innebär att Ryssland slutar vara med i första världskriget. Det är dock inte slut med stridigheterna i Ryssland för det. För det finns ett motstånd mot bolsjevikerna. Det är många som inte gillar att de har gripit makten. Och de som är tillräckligt arga på det för att ta till vapen och försöka störta bolsjevikregimen med våld, de brukar man kalla för de vita. Det kan vi se här i den här propagandabilden från ryska inbördeskriget då, där då de antibolsjevikerna framställer sig själva som en liksom vit riddare som här är i färd att slå ihjäl den kommunistiska röda draken. De vita fick också stöd från de allierade, alltså Storbritannien, Frankrike och USA. De hade ju varit på samma sida som Ryssland i kriget mot Tyskland och de var ju inte glada över att Lenin nu slöt separatfred med tyskarna. De tänkte sig att om de kunde stödja de vita så kanske de kunde få med Ryssland i kriget igen. De var naturligtvis också oroliga över alltså Sovjetunionen som byggde på den kommunistiska ideologin. Och ja, Lenin och många andra bolsjeviker pratade ju faktiskt om en världsrevolution. Att den här revolutionen inte bara skulle vara begränsad till Ryssland utan den skulle spridas över hela världen. Så då kunde det kanske finnas en poäng i att stoppa det här innan det spred sig. Därför får de vita stöd av de allierade. Inte jättemycket dock, eftersom de allierade också då håller på att kriga mot Tyskland och är rätt krigströtta även efter att de har besegrat Tyskland i hösten 1918. Följden blir det ryska inbördeskriget som varar från 1918 till 21. Och på den här kartan så kan vi se att de här blåa pilarna, det är de vita arméerna som försöker invadera det röda territoriet, det är då bolsjevikernas territorium, och ja, slå ut den bolsjevikiska regimen. Det här misslyckas. Det här kriget slutar i en röd, alltså bolsjevikisk seger. Det är avgjort egentligen redan 1920, men på sina håll fortsätter stridigheten även under 1921. Och ja, på den här, här har vi en propagandabild från bolsjevikernas sida under inbördeskriget, och de har den röda arméns ledare Trotsky som riddaren som slår ihjäl den kapitalistiska draken som en motbild till den föregående. Det här kriget är väldigt, väldigt brutalt. Siffrorna på antal döda är väldigt osäkra, men ja, är man försiktig så säger man 3 miljoner döda. Det finns siffror på uppemot 7 miljoner döda under det här kriget. Så Ryssland som land drabbas alltså först av första världskriget med flera miljoner som dör, och sen kommer då det här inbördeskriget med ännu mer folk som dör. Så man kan lugnt säga att landet är helt förhärjat.
Varför vann bolsjevikerna då? Ja, den viktigaste faktorn man brukar peka ut, det är skillnaden i ledning. Bolsjevikerna, de röda, hade en stark central ledning. Framförallt naturligtvis i form av Lenin som fattade alla centrala beslut och styrde mer eller mindre diktatoriskt över sitt eget parti, och det var ju partiet som styrde landet. Så de hade en stark, klar ledning som fattade beslut. Lenin hade också tur i att ha en väldigt begåvad medhjälpare i Trotskij, som då var den som organiserade och var högsta ledare för den röda armén, som organiseras just för att slå tillbaka den här vita invasionen. Och Trotskij var en väldigt skicklig organisatör och också en väldigt karismatisk ledare, så det gjorde han väldigt, väldigt bra. En som inte brukar få så himla mycket uppmärksamhet, men som jag tror var viktig för bolsjevikernas seger, det var Kalinin, om han hette. Den tredje som jag väljer ta upp här. Kalinin hade ingen direkt roll i själva inbördeskriget, men han har en viktig symbolisk roll för bolsjevikernas relation till folket under den här tiden. Kalinin var nämligen bondson. Han kom från de breda och djupa folklagren, till skillnad från Lenin och Trotskij som var sådana här medelklassintellektuella. Och under kriget, det Kalinin gör då framförallt, är att han reser runt i de bolsjevikkontrollerade områden och pratar med vanliga människor, lyssnar på deras problem och försöker lösa dem när det går. Och det här tror jag inte riktigt man ska underskatta i ett land som Ryssland, som styrts av tsaren så länge någon kunde minnas. Ja, de hade en kort republik 1917, men det som folk framförallt har i minne är ju tsarens envälde. Och så kommer här en representant för den liksom innersta maktkretsen och går ut bland vanliga människor och lyssnar på deras problem och pratar med dem på deras vardagsspråk och så. Och det spelade nog ganska stor roll för att få vanligt folk, framförallt bönderna då, att tänka att ja, men de kanske är okej ändå, de här bolsjevikerna. Om vi jämför med de vita, så ja, det enda gemensamma de vita hade är väl att de inte hade någon gemensam strategi. De vita omfattar allt från egentligen socialdemokrater som är arga över att Lenin har gripit makten, till ultrakonservativa som vill återinföra tsarens välde. Så det säger sig självt nästan att det enda de har gemensamt, det är att de inte gillar bolsjevikerna. De vill olika saker, de bråkar med varandra, och det här gör att bolsjevikerna, som har en enad ledning och vet vad de vill, de kan slå ut de här vita styrkorna en i taget. En punkt där väl, ja, ingen av de här två sidorna riktigt får några pluspoäng, det är vad gäller behandlingen av civilbefolkningen. Nu nämnde jag att Kalinin var ute och pratade med vanliga människor, men det här var ju en markant skillnad till hur Lenin såg på det hela och hur Röda armén betedde sig. För Lenin, när det blir inbördeskrig, då säger han att nu kör vi röd terror. Alltså, alla som inte stödjer oss ska vi tvinga att stödja oss, eller så slår vi ihjäl dem hela bunten. Och Lenin ger order om sådana här saker som att skjuta var tionde människa i den här byn eller den här stan, för att de ska fatta att så går det ifall man inte stödjer oss. De vita är inte snällare än dem. De beter sig minst lika illa. När de invaderar och tar över områden, så bör de slå ihjäl alla som haft någon slags samröre med bolsjevikerna. Alla som inte direkt har protesterat och tagit till vapen emot dem. Och det här gör att vanliga människor fastnar ju mellan de här två sidorna. Ja, hur ska man göra ifall Röda armén kommer? Då är det kanske inte så konstigt att man samarbetar med dem. Men sen blir Röda armén slagen och så kommer de vita. Och då säger någon, ja men de där, de hjälpte ju bolsjevikerna. Jaha,
pang, då blir man dödad. Eller tvärtom förstås, att de vita kommer att ta över. Ja, okej, nu kommer den vita armén. Då är det ju svårt att säga emot dem och bråka med dem, för de har vapen och är farliga. Men sen blir den vita armén besegrad, så kommer de röda. Och då framstår man som en, som då en förrädare som samarbetat med de vita. Och så blir man skjuten för det. Inte så roligt. En sak som kan spela in här är krigströttheten. Alla var ju oerhört krigströtta efter första världskriget. Och så kommer det här inbördeskriget också. Och i det här sammanhanget hade nog bolsjevikerna en propagandafördel. För de kunde ju faktiskt peka på att Lenin hade slutit fred med tyskarna. Det vill säga bolsjevikerna ville ha fred. Vilka var det som startade ett nytt krig? Jo, det var de vita. Det är de som gör att bråket fortsätter när alla är så jäkla trötta på krig. Så ja, och det här var ju också någonting som folk nog funderade över när bolsjevikerna gick ut och sa att deras liksom valslogan hade ju varit att de skulle se till att det blev fred, att alla människor fick mat och att bönderna fick kontroll över jorden. Och ja, de hade ju faktiskt levererat på det här med fred. Och sen kom de att bita och ställde till det då. Men det här gjorde ju att folk kanske tänkte sig att ja, bara bolsjevikerna vinner så kanske vi får de andra två bitarna också, nämligen mat och jord. Lenin är intresserad av en världsrevolution. Det var flera av bolsjevikerna. Så att revolutionen skulle inte bara stanna i Ryssland, utan den skulle ju sprida sig över hela världen. Det här var ett skäl till att Lenin så enkelt kunde kapitulera och sluta fred med tyskarna. Just och ge tyskarna alla landterritorier som de krävde egentligen. För ur hans perspektiv så var världsrevolutionen på väg. Så snart skulle även Tyskland omfattas av den här revolutionen och ja, det skulle inte finnas några gränser längre, så vad spelar ett territorium hit eller dit någon roll då? Och under 1919, när inbördeskriget härjar som värst i Ryssland, så finns det en del tendenser som Lenin och många andra tolkar som att nu är världsrevolutionen nog på gång. För det sker andra revolutioner i Europa. I Tyskland gör Rosa Luxemburg, hon leder en tysk kommunistisk revolution. Och i Ungern tar Béla Kun makten och upprättar en kommunistregim. Ingen av de här håller. Rosa Luxemburgs revolutionsförsök stoppas av den tyska armén och hon blir mördad av tyska trupper. Béla Kuns kommunistregim i Ungern stoppas av grannländerna som invaderar landet och han tvingas fly till Sovjetunionen. Så båda de här revolutionerna misslyckas, men det är fortfarande tecken på att titta, det jäser liksom i hela Europa. Och ur Lenins perspektiv, han tänker sig då att det de behöver i övriga europeiska länder, det är att Röda armén kommer in och hjälper revolutionärerna. I så fall så kommer vi kunna förverkliga världsrevolutionen. I linje med det så skickas de röda arméförbanden mot Polen. I det då polsk-sovjetiska kriget. Polen hade redan blandat sig i det här ryska inbördeskriget och börjat ta lite gränsområden. Och det här använder sig då Lenin och bolsjeviken av för att göra en motinvasion av Polen. Där tanken är att de ska invadera, ta över Polen och sen fortsätta in i Tyskland. Och så kommer världsrevolutionen bli verklighet. Men det här misslyckas. En polska armén lyckas hejda den röda armén och slå tillbaks den ut ur Polen. De får också hjälp med krigsmateriel från Storbritannien och Frankrike. Men ja, kontentan är att världsrevolutionen hejdas alltså. Det blir inte den här som Lenin med flera hade hoppats på. Utan bolsjevikerna får nöja sig med att ha vunnit inbördeskriget och
och behålla makten i Ryssland. Och som en följd av det så utropas då Sovjetunionen som självständig stat 1922. Sovjetunionen, när det bildades, var liksom bilden utåt som visades upp. Det var att det här var liksom arbetarnas och böndernas paradis på jorden, där det inte skulle finnas några skillnader mellan människor. Alla skulle få ha det bra. I verkligheten blev det inte så. Landet var ju helt förhärjat, och dessutom då så hade det ju varit krig. Och Lenin hade ju faktiskt gripit makten. Han upprättar en enpartistat. Allting kontrolleras av kommunistpartiet med Lenin i spetsen. Det här innebär också att för att kunna komma in och få någon maktposition i det sovjetiska samhället så behöver man vara medlem i kommunistpartiet. Så trots att de pratar om att det inte skulle finnas några skilda klasser eller så, så blir det en klassindelning där. De som är med i partiet och de som inte är det. Motståndarna till det här, de drivs i exil, de tvingas fly från landet. Eller så sätts de i fångläger, det så kallade Gulag-systemet, som börjar byggas upp redan i samband med den här röda terrorn under inbördeskriget. Men sen utvidgas väldigt, väldigt mycket. Framförallt under Stalin, som vi ska komma till strax. Lenin planerar också en centralstyrd så kallad planekonomi, det han kallar för krigskommunism, som han sätter igång med under inbördeskriget. Alltså en hård centralstyrning där staten kontrollerar ekonomin och bestämmer vad som ska produceras. Det här funkar väldigt, väldigt dåligt. Så ja, när väl inbördeskriget är över och det gäller att bygga upp landet, då man fortsätter köra på den här planekonomiska krigskommunismen, men man får inte igång någonting med det. Det är hungersnöd, människor svälter ihjäl, och då släpper Lenin på det här och inför det som kallas för den nya ekonomiska politiken, vilket i praktiken betyder att man tillåter lite friare handel där folk får upprätta marknader och köpa och sälja saker och ting lite som de vill. Och det här gör att ekonomin börjar återhämta sig. När Lenin dör 1924 så är alltså landet ju fortfarande svårt medtaget av alla de här krigen. Ekonomin har börjat återhämta sig men är fortfarande svag. Det känns lite som att det kanske är på väg någonstans det här. Folk har förhoppningar om att bolsjevikerna faktiskt nu när krigen är över och de är sitter säkert vid makten ska kunna uppfylla de andra av de här löftena om mat och jord åt folket. Riktigt så blir det dock inte. Frågan är vem som ska leda partiet. Lenin har ju etablerat ett starkt centralstyre med sig själv i spetsen för kommunistpartiet. Vem ska ta över? Ja, kampen står mellan två personer. Det är Trotskij, Lenins närmaste man, och Stalin. Vi har inte pratat så mycket om Stalin. Han spelade ingen väldigt framträdande roll under inbördeskriget. Men han är väldigt viktig inom partiet. Han är partiets sekreterare. Har kontakter med alla inom partiet och kontrollerar liksom informationen om alla. Och det här börjar han använda till sin fördel. Han bildar liksom inre partiallianser emot Trotskij. Många irriterade sig på Trotskij. Trotskij var väldigt populär utåt bland folket, för han var en sån karismatisk talare och så. De flesta inom partiet tyckte att han var alldeles för ambitiös och äregirig och så. Så många väljer att stödja Stalin. Det får de sen ångra, kan man lugnt säga.
I alla fall så vinner Stalin den här maktkampen mot Trotskij som, ja, det här är egentligen över redan någon gång 1928. Men 1929 så flyr Trotskij från Sovjetunionen och Stalin står, är ensam och ohotad som ledare. Och han bygger vidare, han skapar en stark personkult omkring sig själv. Det här hade redan börjat uppkomma runt Lenin. Den döde Lenin blir mer eller mindre helgonförklarad. Hans balsamerade lik ställs ut på Röda torget så att folk får gå och titta på honom. Det blir nästan som en sån här religiös helgonkult runt honom. Och Stalin gör på samma sätt runt sig själv. Han är som någon slags personifierad gud här eller någonting. Han utvidgar det här lägersystemet Gulag väldigt mycket och bygger upp Sovjetunionen till en fullkomlig polisstat under den hemliga polisen. Hemliga polisen hade upprättats i samband med den röda terrorn under inbördeskriget. Men byter skepnad några gånger. Under Stalins tid så heter hemliga polisen NKVD. Här har vi deras logga. Och de ska hålla koll på alla som är tänkbara motståndare till regimen. Och är man det, då blir man mördad eller satt i Gulag, i det här fånglägren. Under Stalin så sker också återgången till planekonomi. Stalin menar att ja, men nu har den nya ekonomiska politiken gjort sitt, så nu är det dags att liksom realisera det kommunistiska ekonomiska systemet. Så nu kör vi planekonomi. Partiet bestämmer vad som ska produceras och så får helt enkelt de företag som existerar, det är ju statliga företag bara, men de ska producera det som partiet säger att de ska producera. Följden blir under 30-talet en kraftig industrialisering av Sovjetunionen. Stalin ser tung industri som det viktiga. Det är det allting satsas på och den tunga industrin utvecklas också mycket under den här tiden. Men det kostar en hel del. Man behöver folk till industrin. Man behöver också få ordning på jordbruket, matproduktionen. Och här kör man på samma sätt med väldigt hårda nävar och tvingar folk till en tvångskollektivisering av jordbruket. Det innebär att det här löftet om att bönderna skulle få sin egen jord, det sviks här definitivt. Under en kort period har de fått tillgång till sin egen jord under den nya ekonomiska politiken. Men nu säger Stalin att ingen ska äga jorden, den är statens. Och därför så slås alla bondgårdar så ihop till stora, stora jordbrukskollektiv där man inte får äga någon mark. Det uppstår väldigt mycket motstånd mot det här. Just det, vi kan titta på den här bilden också. På lägersystemet i Sovjetunionen. Det här är då Gulag-systemet. De svarta fläckarna här markerar lägren som ingick i det här Gulag-systemet. Över hela Sovjetunionen. I stort sett. Men framförallt i då Sibirien och ja, norra Ryssland. Den här tvångskollektiviseringen, planekonomin, är väldigt impopulär. Många protesterar mot att de tvingas producera vissa saker. De tvingas lämna ifrån sig jord och så. Och Stalin svarar med militära medel. Tydligast är det här i gränsområdena i sånt som inte är det egentliga Ryssland, som i Ukraina, då i sydväst, och i Centralasien, där många ogillar det här starka centralstyret. Där är många som protesterar och vägrar lyda order. Och då skickar Stalin in trupper. Den röda armén går in och tar mat från bönderna som de levererar till städerna. Så att de här planerna som kommunistpartiet har ställt upp kan förverkligas. Och bönderna då som blir av med sin mat, de svälter ihjäl.
Man brukar se det här, säga att det här är en organiserad massvält som genomförs i framförallt Ukraina och Centralasien. Många, många miljoner som svälter ihjäl. När detta är avklarat så tar Stalin också och rensar ut kommunistpartiet och militären. Och det betyder att han använder den hemliga polisen, NKVD, som helt enkelt går in och börjar förhöra, tortera olika personer inom både kommunistpartiet och militären. Sätter dem i fångläger, ställer dem inför rätta, torterar dem så att de erkänner att de har planerat att störta Stalin och störta hela revolutionen. Och så blir de avrättade. Så alla tänkbara motståndare, alla som skulle tänkas kunna hota Stalins maktposition, blir alltså mördade i den här stora utrensningen. Det är svårt med siffror från den här tiden, men ja, räknar man lågt så hamnar man runt 10 miljoner döda under Stalins tid. Det finns siffror som på uppemot 30 miljoner döda under den här tiden. Det är, ja, rimligt är kanske att lägga sig någonstans mitt emellan där och 20 miljoner. Men som sagt, siffrorna varierar, det är väldigt osäkert. Men här ser vi då att Stalins tid vid makten är, ja, leder till många, många fler människors död än både första världskriget och ryska inbördeskriget tillsammans. Om vi gör en överslagsräkning och säger att 20 miljoner döda. Så inte så roligt för Ryssland. Här tänkte jag att jag skulle stanna den själva genomgången, för nu går ju liksom Sovjetunionens historia ihop med mainstream-historien då, med andra världskriget och så. Men jag tänkte säga någonting om arvet från Sovjetunionen, för alltså Sovjetunionen blir genom andra världskriget, när de vinner andra världskriget, så blir de en supermakt i världen. En av världens två supermakter är de som står mot USA under då det så kallade kalla kriget efter andra världskriget. Och de är det mer eller mindre fram till 1991, då Sovjetunionen slutgiltigt kollapsar och upphör att finnas till. Och under hela sin existens, nu vi vet ju idag att, ja, vi har alla de här siffrorna på alla som dog och så, och hur hemskt det var, vilken förtryckande diktatur det var. Det här förstod inte alla då. Det var knepigt att avgöra, just därför att Sovjetunionen, alla andra regimer runt om i världen var så rädda för Sovjetunionen, som då sa att de faktiskt stod för någon slags världsrevolution och att revolutionen skulle spridas över världen. Så för vanliga människor kan det vara svårt att avgöra hur mycket av det som sägs är faktiskt, om det som sägs om hemskheten i Sovjetunionen är faktiskt sant, och hur mycket är någon slags propaganda som då de här som ogillar Sovjetunionen sprider. Svårt att avgöra. I vilket fall så var Sovjetunionen under den här tiden en stor inspiration för revolutionärer runt om i världen. Sådana som ville störta sittande regimer och upprätta nya och bättre samhällen. Så ryska revolutionen och Lenin tar över lite den roll som tidigare innehades av franska revolutionen och Robespierre. Med liksom att det faktiskt är möjligt att störta de som har makten. Och här har man en person som man kan ha som någon slags förebild för den visionära revolutionären som leder revolutionen och genomför allt det här, möjliggör det. I det avseendet har liksom Lenin och ryska revolutionen väldigt stor betydelse. Vi ser det här faktiskt än idag i vänsterns, fortfarande skulle jag säga, kluvna förhållande till ryska revolutionen och Sovjetunionen. Idag är det i stort sett ingen som tycker att Sovjetunionen egentligen var någonting bra. Men under hela den här perioden som Sovjetunionen finns så ställer det här till väldiga problem för vänstern. För Sovjetunionen
ställer krav på alla vänsterpartier, alla kommunistiska partier runt om i världen, att de ska vara lojala mot Moskva. För det är ändå Moskva, Sovjetunionen, som är liksom den revolutionära staten som har blivit förverkligad. Och det här splittrar vänstern mer eller mindre. Det är de som då säger, ja jo, men det är nog bra att vi är lojala mot Moskva-regimen, de Moskva-trogna vänstern. Och sen så är det de som säger att nej, vi vill nog förhålla oss fritt och självständigt och vi vill kunna faktiskt kritisera Sovjetunionen. Och det här leder till att vänstern då blir splittrad med de som håller fast vid Sovjetunionen och de som försöker förhålla sig självständigt emot det här. Och naturligtvis så kan det då inom den europeiska vänstern eller vänstern ute i världen finnas då en hel del missriktad lojalitet mot Sovjetunionen, just för att man inte visste. Man kan säga att man inte ville veta, men ja, man satte sina förhoppningar till att titta, en revolution är faktiskt möjlig. Arbetarnas och böndernas paradis är möjligt. Och det är först liksom när Sovjetunionen faktiskt rasar samman som ja, vänstern tvingas göra upp med det här. Sen om de helt och hållet har gjort upp med detta än, det är väl en mer öppen fråga. Åsikterna är olika där. Jag tänkte avsluta med en liten historisk fråga. Som sagt, nu har vi sett på ryska revolutionen och vi har sett vad den ledde till, nämligen upprättandet av Sovjetunionen. En av de absolut värsta förtryckarregimen under 1900-talet. Och då tycker jag att det kan vara bra att ställa den här frågan. Var gick det snett? Det lät ju bra med revolution att få bort den här förtryckande tsarregimen och skapa någonting nytt och bättre. Men det blev väldigt, väldigt illa. Och vad var det som gick fel då? Ja, här kan historiker och politiskt intresserade och kanske även du intar någon av flera olika positioner. Jag tänkte beskriva några stycken av de som är möjliga att inta. En möjlighet är att säga att det gick snett redan med den första revolutionen, februarirevolutionen, när tsaren avgår och så. Det här är inte en jättevanlig position, men om man ska försvara den så skulle man kunna säga så här att revolutioner leder alltid till hemskheter. Och det innebär att när det väl blivit en revolution, när väl tsaren avgått och det blev kaos och oroligt, då skedde det en massa hemska saker. Här finns till exempel den amerikanska statsvetaren Theda Scotchpool som gjort en stor studie av olika revolutioner i världen. Och hon framhåller också just konsekvenserna av revolutioner. Att revolutioner startas med tanken att man liksom ska avskaffa den där eliten som sitter och håller all makt, och man kanske också vill begränsa statens makt och inflytande på medborgarna. Men det som händer när man genomför revolutioner, det är snarare att det är hårdnar. Vi får en ny elit, det är inte samma som sitter och är elit i samhället som före revolutionen, men det blir en ny elit. Och statsmakten ökar snarare än att den minskar. Alltså staten får mer makt efter revolutionen. Och här är ju ryska revolutionen ett väldigt bra exempel på det. Man avskaffar det tsarväldet, ingen får vara adel längre, de flyr eller så blir de dödade. Men det uppstår en ny elit i form av kommunistpartiet. Och tsarväldet var hemskt och förtryckande, men Sovjetunionen blir ännu hemskare och mer förtryckande just för att de har mycket, mycket starkare kontroll över befolkningen. Om man inte vill säga att det gick snett redan från början och revolutionen leder bara till elände, så kan man istället ta fasta på den andra revolutionen, oktoberrevolutionen, när Lenin och bolsjevikerna griper makten och ignorerar valet. Och då kan man peka på här att den första revolutionen i februari, där var det faktiskt någon demokratisk utveckling på gång. Den var instabil, den var osäker,
Men den stoppas definitivt av Lenin när han håller det här valet, det första demokratiska valet i Rysslands historia, och sen ignorerar resultatet av valet och säger folk vet inte att vi är bäst, så därför får vi styra utan att de har godkänt oss. Att här är det avgörande. Om inte Lenin hade gjort det utan istället accepterat valresultatet, då hade det kanske gått att upprätta en mindre förtryckande, en mer demokratisk och acceptabel regim. Men så blev det inte. En tredje position är att säga att inbördeskriget var avgörande. Man skulle kunna hävda här att även efter att Lenin och bolsjevikerna gripit och behåller makten, så har de någon slags idé om hur samhället ska bli bättre, och de kanske fortfarande är rätt idealistiska. Men inbördeskriget gör att de får ett allvarligt hot emot sig, de vita styrkorna som hotar att störta bolsjevikregimen. Och då väljer Lenin och bolsjeviken att göra det som behövs för att vinna kriget. Det vill säga de centraliserar makten jättemycket, de slår ihjäl eller jagar bort alla som inte håller med dem. De upprättar en jättestark armé som de sen kan använda som verktyg för att kontrollera befolkningen. Och tanken här är då att om inte kriget hade gjort det här, så kanske hade liksom tvingat in bolsjeviken i att göra allt det här, så kanske de hade kunnat upprätta någon annan slags mindre förtryckande, mindre totalitär regim. I det här ligger också då paranoian förstås, att hela världen är ju emot Sovjetunionen, och det gör rimligen att sovjetledningen blir ganska paranoid. Alltså USA, Storbritannien och Frankrike håller på att stödja de vita som vill störta bolsjevikerna. Och då kanske det inte är så konstigt om bolsjevikerna tycker att alla runt omkring är jätteläskiga och jättefarliga, så därför måste det vara stenkoll på staten. Och så utvecklar de den här väldigt hårda och förtryckande regimen för att ingen ska kunna infiltrera dem och hota deras makt. En fjärde tänkbar position är att det är Stalin som är skurken här. Att alltså fram till Stalin så var det okej. Om man vill argumentera för här kan man peka på då när Lenin släpper efter, när väl inbördeskriget är vunnet då, att man tillåter den nya ekonomiska politiken och ja, det blir lite mer okej i landet. Sen dör Lenin och så kommer Stalin och tar över. Och ofta då så i den här positionen så pekar man då på alternativet Trotskij. Tänk om Trotskij hade segrat i maktkampen, då hade det kanske blivit bättre. Och så, men gjorde han ju inte det, utan det var Stalin som tog över, och Stalin var ett tyranniskt monster. Han gör allt. Han förstärker alla de dåliga sakerna som finns i Sovjetunionen, och sen är det liksom för sent. Man kan ju ifrågasätta då hur pass väl det här stämmer, om det inte var så att Lenin släppte på kontrollen snarare för att det var nödvändigt än för att han ville det. Och man kan ifrågasätta om allting verkligen hade blivit så mycket bättre med Trotskij. Trotskij var känd för att vara den som höll fast vid idén om världsrevolution. Så en sak som man borde kunna säga är att ett Sovjetunionen under Trotskijs ledning förmodligen hade varit mer expansivt och aggressivt. Mer krig i så fall. Men ja, det är spekulation. Vi vet inte. Ett sista slutord här blir, tycker jag, om Lenin som person. En historiskt väldigt, väldigt viktig gestalt och en historiskt väldigt omstridd gestalt. Som ofta fortfarande tas upp i politisk debatt och så. Om skaparen av Sovjetunionen och därmed någon som präglar vad kommunismen kommer att stå för i praktiken. Och synen på Lenin är väldigt, väldigt omstridd. Det finns de som menar att Lenin, han ville väl. Han var en idealistisk visionär som ville försöka göra världen bättre. Nu vet vi att det inte blev så, men det förtar inte det faktum att
han verkligen ville göra världen bättre. Och så finns de andra som säger att nämligen Lenin var ett monster, en hänsynslös tyrann som krossade allt motstånd skoningslöst och beredde vägen för Stalin. De betonar då kontinuiteten mellan Lenin och Stalin och säger att det är egentligen samma sak här. Det är inte så stor skillnad egentligen. Och ja, tittar man på de historiska källor som finns så kan man hitta stöd för båda de här ståndpunkterna. I saker och ting som Lenin har sagt och saker och ting som Lenin har gjort och så. Det jag tycker man kan fundera på, det är förstås om det är möjligt att Lenin kan ha varit både och. Är det möjligt att en person kan vara både en idealistisk visionär och en hänsynslös tyrann? Ja, det är upp till dig att fundera på.